Tjena, vi ska kolla på multiplikation och division av rationella uttryck. Vi kan börja med multiplikation. Multiplikation. Då vet vi sedan tidigare att om vi har två rationella tal så här, till exempel 3/4 gånger 5/7 eller vad som helst, så vet vi hur vi beter oss med det, va? Det blir den gånger den dividerat med den gånger den. Och sen är vi klara. Och värre är det faktiskt inte. Möjligen behöver vi förkorta någonting då kanske. Och värre är det faktiskt inte med rationella uttryck heller. Utan om vi har till exempel 2x plus 3 dividerat med x plus 1 gånger x dividerat med x minus 1. Så får vi hela a gånger hela c. Så vi får sätta parenteser förstås. X, 2x plus 3. Men varför skrev jag den framför? Jo, ordningen spelar ingen roll. Multiplikation är kommutativt, va? Vi får kasta om ordningen. X plus 1 hela b gånger hela d, x minus 1. Och där är vi faktiskt klara. Då tar vi division. Då vet vi att om vi har ett rationellt tal dividerat med ett annat rationellt tal, så blir det första rationella talet gånger inverterade talet till det andra rationella talet, alltså d dividerat med c. Känner alla förhoppningsvis till. Och nu har vi fått en multiplikation av två rationella tal, och den kan vi hantera då. Ad dividerat med bc. Och om det går så förkortar man förstås i det här skedet till exempel. Hur är det då med rationella uttryck? Jo, precis likadant. Så om vi tar x delat med x plus 1 som vårt ena rationella uttryck, så dividerar vi det uttrycket med 2x dividerat med nu vet jag. X2 minus 1. Så, okej. Vi har alltså ett tal eller uttryck dividerat med ett annat tal eller uttryck. Så att det är det här som är det egentliga divisionstecknet. Och det är väldigt viktigt att hålla reda på. Jag brukar göra det genom att rita det lite bredare. All right, vi gör precis likadant som när vi hade tal i bråkform, nämligen den, alltså x dividerat med x plus 1, gånger den här inverterad. X2 minus 1 dividerat med 2x. Och nu ska vi se om vi kan förkorta då. Vi kan ju skriva det på det viset först kanske. Vi får x2 minus 1 dividerat med x plus 1 gånger 2x. Och då ser vi att vi kan förkorta x. Och inte nog med det. Det här är ju lika med x plus 1 gånger x minus 1, konjugatregeln. Så vi får faktiskt, jag skriver upp det. Vi får även en gemensam faktor för täljare och nämnare, x plus 1, som vi också kan förkorta. Och vårt svar blir x minus 1 dividerat med 2 helt enkelt. Så, det var multiplikation och division nu. Tack för att ni kollade. Hej då!